Ja, det händer ibland att tittare skriver till mig, och det händer lite mer sällan att jag besvarar det som de skriver i en film. Men den här gången tänkte jag göra det. Och det är som tack också för att personen swishade en ansenlig slant. Och då tänker jag att då kan jag försöka göra en film också som tack för det. Där jag går igenom vad personen har skrivit och kommenterar lite på det. Och jag har klistrat över mejlet över en bild här. Och det är för att under namnet så stod det en adress, och jag vet inte om personen vill att hemadressen ska stå med. Men jag kan läsa och kommentera här i alla fall vad Martin Wiklund har skrivit. Hej! Såg dina kommentarer om dokumentären 30 minuter av en slump på YouTube. Märkligt med detta Palmemord. Jag är född juni 68 och minns exakt vad jag gjorde när jag fick höra om mordet på morgonen den 1/3/86. Har inte sympatiserat varken med Palme eller deras politik, men intresset för mordet har ökat eftersom tiden har gått och utvecklingen samtidigt blivit märkligare och märkligare. Har kollat igenom hela din spellista om Palmemordet nu senaste veckan. Och här vill jag bara säga att det är väldigt bra att hålla sig till den här spellistan. Den heter Introduktion till Palmemordet. Det är en spellista där jag har lagt filmerna i den ordning som jag tänker att de passar, i alla fall någorlunda. Och jag rekommenderar att man tittar på spellistan istället för att hoppa mellan filmer fram och tillbaka. Ibland så kommenterar ju folk på filmer utan att man har sett tidigare avsnitt, där jag ofta har besvarat de frågorna redan och gått igenom det på ett ganska seriöst sätt och genomgående sätt. Så då tänker jag att istället för att svara så utgår jag ifrån att man efterforskar mer helt enkelt. Och spellistan är ganska bra att börja med. Och jag rekommenderar att titta på den i sin helhet från början till slut, och framförallt på avsnitten som heter Mysterier på mordplatsen. Nåväl, vi går vidare i mejlet. Gick med som medlem nu på eftermiddagen, dock inte kollat på de två långa med Julia Korkman då, ska det stå. Inte riktigt mitt intresse med psykologin. Och här vill jag pausa och säga en sak om det här med medlemskap, och nu kommer jag inte tala i mitt eget intressesak kan man väl säga, men jag tycker egentligen inte att man ska vara medlem på min kanal, för jag lägger inte upp särskilt mycket på medlemssidan, utan jag tänker mig det här med medlemskap lite som att jag lägger ut en del extra material för medlemmar, och att man blir medlem och sen slutar vara medlem när man har tittat på det man är intresserad av. Sen är det klart att man kan ju vara medlem för att stötta mig också ekonomiskt, men det är en ganska liten del av det som går i medlemskap. Av de pengarna är det ganska liten del som hamnar hos mig. Så vill man stötta mig så är det bättre att swisha faktiskt. Och det här med medlemskap, jag tänker att förhåll er så till det här med att vara medlem, att bli medlem och titta på det som ni är intresserade av. Det kanske är en längre intervju med Julia Korkman till exempel, eller några andra avsnitt som är för medlemmar. Och sen kan ni gå ur, för att det är inte så att jag lägger upp särskilt mycket för medlemmar. Så nu har jag fått säga det. Och jag går vidare i mejlet. I spellistan står det 148 plus 5 dollar filmer. Jag blir nyfiken på de fem där. Och det finns skäl att vara nyfiken på de filmerna, för att de är ganska spännande. Och jag får se när de eventuellt släpps. Swishat en slant nyss. Och det tackar jag för. Måste ha varit ett enormt arbete bakom allt detta som du har lagt ut. Och det kan jag ju säga att ja, det är ganska mycket arbete. Sen är det ju samtidigt så att det här är min hobby. Det är ingenting som jag lever eller försöker leva på. Utan jag har både ett heltidsjobb och en familj med två små barn. Och det blir lite som det blir nu, att jag får ibland spela in på lite konstiga tider när jag råkar vara vaken. Därav också att jag pratar ganska tyst, som vissa noterar, och en del gissar helt riktigt att ja, det ligger folk och sover i närheten, och så kan det vara.
Och det är som sagt en hobby för mig, det här med palmemordet. Och jag har inte haft ambitionen att egentligen vara YouTuber på heltid, utan det var väl så att det här med palmemordet var något jag funderade mycket på. Jag skrev ganska mycket i olika forum och ställde frågor, och sen började jag helt enkelt göra filmer som handlade om mina frågor och de svar som jag hittade under vägen. Och ja, det är ju ett enormt arbete på sätt och vis, men samtidigt så är jag en väldigt kreativ person och har det som fritidsintresse att vara kreativ på olika sätt. Både vad gäller att skriva böcker och hålla på med YouTube också för den delen, och musik. Imponerad av hur sakligt och faktabaserat allt är. Och det är bra att det noteras, för det är precis det jag vill att det ska vara också. Jag tycker att håller man sig inte till fakta så är det egentligen inte palmemordet man håller på med, utan då är det någonting annat som har mer med det psykiska innehållet att göra, kanske om man försöker driva olika teser allt för starkt som inte har grund i fakta. Då är det någonting annat än palmemordet, menar jag. Du skriver också här, det finns ju ett antal ganska häpnadsväckande konspirationsteorier på nätet, och alla är helt övertygade om att de sitter på lösningen. Och det är ju ett observandum om man tror sig sitta på lösningen. Och man kan ju tänka på alla de här alternativa förklaringarna också, som är ganska häpnadsväckande, att de kan ju inte alla vara sanna samtidigt. Så det är ju någonting att bära med sig också, och jag tänker väl att det är bra att hålla sig till fakta och i alla fall försöka hålla sig till tydliga ögonvittnesskildringar. För jag tror att då kommer man ungefär så långt som man kan komma, och att man ställer frågor till materialet hela tiden och också är kritisk. Och försöker som i vissa fall också göra synteser mellan olika vittnen. När har olika vittnen sett vad, och vad är det för någonting de kan ha sett i relation till varandra, helt enkelt. Vill man hålla sig till konspirationsteorier så kan man ju göra det. Det som jag presenterar utesluter ju inte att det har varit en konspiration bakom mordet. Men de här väldigt vildsinta konspirationerna som inte ens har stöd hos ögonvittnesskildringarna. Ja, frågan är om det ens är palmemordet man håller på med när man börjar hävda till exempel att det har skjutits 3 skott mot Olof och Lisbeth Palme. Eller om man hävdar andra märkliga saker. Ni som tittar igenom min spellista, ni kommer hitta också en del kommentarer om olika mer eller mindre överförfriskade idéer. En möjlighet med walkie-talkie-männen är att gärningsmannen haft radion inne i fickan och att bara en liten örsnäcka där han hört från andra men inte pratat, sänt något själv. Små örsnäckor har funnits länge. Tänker på gamla 27 MHz jaktradio liknande. Jag vill väl bara säga att jag är ingen expert på walkie-talkies. Det enda jag säger är att det är ju en risk att använda walkie-talkies också på grund av att man kan bli avlyssnad själv, förstår jag det som. Det finns ju bilar som man har kunnat lyssna på polisens kommunikation, och är det många som rör sig med walkie-talkie inom ett område, ja, då kan de ju uppfatta vad konspirationen vill förmedla inom konspirationen. Och då finns det en risk att det läcker ut. Så frågan är hur smart det är av en konspiration att använda walkie-talkies i ett sånt här sammanhang. Kan man lösa mordet på ett enklare sätt? Ja, det tror jag man kan. Det här var ju inte ett väldigt avancerat mord egentligen. Det var ju visserligen byggde på en hel del faktorer, till exempel att Olof Palme saknade livvakt och att de valde att promenera hem. Men det var inget avancerat mord egentligen. Sen kan man alltid diskutera om det var en professionell gärningsman eller inte. Och det har jag gått igenom i ett par filmer, så ni får helt enkelt titta på det tidigare materialet där. Men vad jag vill förmedla här är väl helt enkelt att varför skulle man krångla till det? Det här var ju kanske inte så svårt att utföra egentligen, och om man inte vill utföra det på stan efter en bio, så var det ju så att Olof Palme saknade livvakter när han rörde sig inom den så kallade triangeln, bland annat i Gamla stan, nära sin bostad. Så
det fanns nog flera möjligheter. Och nu var det den här möjligheten som blev verklighet, att han sköts i Dekorima-hörnan. Och det kan man diskutera hur planerat eller slumpmässigt det var. Det går jag inte in på här. Jag bara vill säga att det här med walkie-talkies kan vara en lite för krånglig förklaring, och det är inte säkert att walkie-talkie-iakttagelserna den här kvällen har med Palmemordet att göra. Vi vet ju i alla fall att en del av de här observationerna inte har med Palmemordet att göra, så det gäller ju att på något sätt visa vilka observationer som har med mordet att göra. Och kanske också vilka som eventuellt bara har sett mordet. Det är ju intressant nog om det finns walkie-talkie-män som har sett något av mordet. Det är ju också intressant. Då skulle de ju vara väldigt intressanta och bra vittnen. Så man får försöka bena ut lite vad man menar när man pratar om det här med walkie-talkie-männen och deras eventuella inblandning. Det krävs en del analytisk stringens där, tycker jag, och man måste knyta det också till mordplatsen. Det gäller ju egentligen alltid när man hävdar någonting i Palmemordet, att ha det stöd i vittnesmål från mordplatsen. Finns det någonting som tyder på att det ligger till på det sättet som man hävdar? Och då är vi tillbaka till det här med konspirationsteorier, såklart. Att i många fall så bygger man på väldigt mycket, helt enkelt, med orealistiska scenarier. Och ibland även olika personer på plats, som i 30 minuter så för man ju in en extra person som ingen har sett under på den här sträckan. Och det är helt enkelt inte särskilt seriöst, och det är det som också gör varför konspirationsteorier ofta går fel, och till slut så handlar de inte särskilt mycket om Palmemordet längre, utan då blir de någon slags allmänt spännande material, helt enkelt, som man kan ägna tid åt om man har den tiden. Men att påstå att det skulle ha med Palmemordet att göra, ja, det, jag tycker den kopplingen blir ju allt svagare ju mer man tillför som inte har någon anknytning till vittnesmål eller annan teknisk bevisning och så. Så där har ni ju min ingång till det här. En fundering jag har om skottet genom Lisbeths kappa är om vinkeln och den avbrutna kvisten som nämns på itdemokrati.nu. I din visualisering så behöver man bara justera något lite, sänka vapnet, höja skottvinkeln, Lisbeths ställning och kompassriktningen, så träffar man det närmsta trädet. Och jag har ju pratat med Lennart Remstam lite grann om det här i en intervju med honom, och jag är väl inne där på att man kanske, det är två saker som jag vill säga där, är väl egentligen att det kanske finns enklare förklaringar. Det kan ju vara så att grenen har gått av på något annat sätt än att en kula har träffat. Man kan ju tänka sig att det fanns ungdomar som rördes ute på stan. Någon kanske hoppade upp och hängde i grenen och så gick den av. Det är ju tänkbart. Sen får man väl också titta på hur grenen har gått av. Och så skulle man ju vilja titta egentligen på snittytan och se om det är så att det finns rest av kulan där. Och det antar jag att vi inte vet någonting om. Och då är det svårt att säga något. Sen kan man också säga att den där snittytan pekade väl uppåt. Det skulle betyda att kulan har touchat grenen uppifrån eller på ovansidan, och då borde kanske kulan ha avvikit uppåt och träffat den här fasaden här högre upp, helt enkelt. Och jag förstår det som att kulan har gått neråt i backen. Men man har inte undersökt den här fasaden här riktigt, så att det skulle man ju ha gjort. Och det är väl en av alla de här hålrummen i polisutredningen som jag helst hade velat se att man undersökte redan 1986. Man skulle ju ha gjort väldigt rigorösa undersökningar av mordplatsen redan då. Och själv hade jag önskat att få vara på plats, såklart. Då hade jag kunnat gå loss ordentligt faktiskt i det här området och ställa ganska många frågor, tror jag. Nu får vi göra detta 37 år senare istället, och då står vi med en metodologisk omöjlighet, helt enkelt. Vi kan inte riktigt ta reda på allt vi vill ta reda på längre. Nåväl. Vore intressant att lägga in dina iakttagelser i dokumentären 30 minuter. Jag vet inte om du menar att man skulle ha lagt på någon kommentarspår med mig därpå. Det vet jag inte. Det är nog bättre att göra en dokumentär och kontakta mig i så fall, SVT, om ni vill göra en dokumentär som är mer tar avstamp i vad vi vet från mordplatsen och
Förresten så är det ju inte, dokumentären heter ju inte 30 minuter, för det hade blivit en lång dokumentär, men 30 sekunder då. Det märkte jag faktiskt själv inte när jag läste början av mejlet. Nåväl, en vidareutveckling av den dokumentären var att börja några sekunder tidigare och ta sekund för sekund och visa vad alla stod gjorde på en kartbild. Ett problem är väl att ingen vet exakt var alla gående personer var någonstans hela tiden. Nej, jag har inte heller den kompetensen att göra animationer, utan jag får nöja mig med pilar och pekningar och så vidare och förklaringar på det sättet. Jag är inte professionell i den meningen att jag kan redigera avancerade filmer. Däremot så skulle det vara intressant att samarbeta med någon som kunde animera det som jag vill försöka åskådliggöra, och i viss mån finns det lite sånt på min kanal också, men inte alls i den utsträckningen som egentligen skulle behövas kanske för det pedagogiska syftet. Men bilder och markeringar och så vidare, det kommer man ganska långt med. Och sen har jag ju kanske inte heller tyckt det var så intressant att kartlägga varenda en. Då skulle man ju få visualisera oerhört många rörelser på det här området, utan jag har nöjt mig ganska mycket med Björkman här och vissa andra vittnen, kanske Jeppsson delvis vad han har varit, och i den här bilen finns det ju en del intressanta vittnen, eller nu är det ju två bilar som står där, men jag tror det är den främre av dem i alla fall. Vi har ju Anna Hage och vittnet CA i en av de här bilarna till exempel, som ser intressanta saker, och så har vi ju då Morelius och Delsborn och Björkman här till exempel. Och så frågan är vad vi har Skandiamannen, om vi har honom på den här sträckan eller som vissa hävdar att han helt enkelt har stuckit iväg. Nåväl, det är klart att det är intressant var alla har varit någonstans. Det enda jag vill säga är att jag själv har ju inte den kompetensen helt enkelt att göra den typen av filmer. Hoppas på svar och kommentar om du orkar. Med vänliga hälsningar, Martin Wiklund. Ja, jag hoppas att de här svaren duger helt enkelt. Och jag får tacka återigen för ditt mejl och för ditt Swish-bidrag till kanalen. Vill man stötta min kanal så går det bra på Swish-nummer 0702947884 och även via bankgiro. Det finns lite information nere i avsnittsbeskrivningen. Men sen kan man också göra så att man letar upp min spellista om Palmemordet som heter Introduktion till Palmemordet, och så delar man den till alla man känner som kan tänkas vara intresserade. Det är ju ett bra ställe att starta med när man är intresserad av Palmemordet, så är det att gå igenom den spellistan helt enkelt. Introduktion till Palmemordet. Tack för att ni har tittat.